3310 i matematik 2b i 2b cvux och 3166 i matematik 2a. Beräkna sträckan x. E, kateterna summan av katheterna i kvadrat. Så. Kanske det var fel grammatik där. Summan av kvadrater av kateterna kanske, det är bättre att säga. 10 på till 2. Så har vi 2 stycken x upphöjt till 2 är lika med 100. Dividerar vi med 2 och med 2. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 50. Tar vi ruten ur av båda så har vi x är lika med ruten ur 50 eller ungefär. Ska vi se, varför vi... Ruten ur aha. Vi har bara Ruten ur 50. 7,07 Men uh, hur många tre gällande, gällande siffror så det är 7,07. Ska vi veta. 7,07 Vad har hänt med min... Aj, aj, aj. Så 7,07 a bled centímetro so